Här på den här gården älskar ju barnen att både vara i kåtorna och ta hand om renarna, men framförallt klättra och utforska i den naturliga skogsmiljön som vi har på våran gård. Där kan de sitta kakor. Och varså, du får tag i så där mycket gulje. Ja, jag känner mig sugen. Jag skulle behöva äta lite gulje, jag också. Ja, säger Reban, jag har ju fiskat. Jag har ju gålas dit. Jaha, säger Dubrian. Och Dubrian också. Han måste också skynda sig därifrån. Och när han ska springa iväg då... Svansen fryser fast i isen. Åh, nej! Åh, nu måste vi skynda oss. Och så sprang han iväg. Och kvar vart svansen. För den hade frysit fast i isen. Och det var så Duvren tappade sin svans. Och har bara idag en liten, liten svans bakom bakten. I utomhusmiljön så frigörs ju ganska mycket fantasi. Vi vill ta vara på den möjligheten att också lära barnen ta hand om naturen. Vi använder de olika språken som finns, både de verbala men också de kroppsliga och såklart de samiska orden. Men även bildstöd, tecken. Vad behöver de först ha på sig? Byxor. Bosajt. Vi sätter den där. Jag måste också textbok. Behöver du också textbok? Mycket av det får de ju i sånger, ramsor, barnböcker och i det dagliga samtalet. Det viktigaste är ju egentligen att vara en språkande förebild.